Hej allihopa! Så det här är en video där jag pratar om NHL-nyheterna. Okej? Nu kör vi! David Krejci tog en pension efter 16 säsonger med Boston Bruins. David Krejci vunnit en cup i Vancouver 2011. 2011. Han började hans karriär i 2010. 2002. 2002 med Plano Knights, Ritterski, Plano. Och han gör den här trick mot Toronto Maple Leafs i 2013. 2013 mot Toronto i slutspelet. Kommer du ihåg det, Leafs fans? Men i allvar, grattis till David Krejci. Du har haft en fantastisk karriär. Och nu till inget så bra nyheter. Bob Bowen dör på 86 år gammal. Bobby Bowen gjorde cupvinnare, mål i övertid. Om jag är korrekt, i 1964 eller 6. Jag måste factcheck det. Men det är dåligt att höra. Och till Bound Family. Familjen beklagar din förlust. Jag är ledsen för din förlust. Och må Gud hela dig.